Jag tänkte vara lite effektiv nu direkt på morgonen och bara få igång tvätten så att den är gjord och klar. Jag kanske gör så att jag till och med tar på de här sängkläderna igen. Kanske inte. Jag hade varit lite sugen på kanske några andra. Vi har ju, det är egentligen ett så här typ julset med sängkläder. De är svarta och så är det typ så här stjärnor på. Som jag köpte typ på någon julkollektion på Jysk. Jag är lite sugen på att ha dem. För de är så himla mysiga. Så vi får se. Okej, jag behöver bara göra lite småfix här hemma. Jag behöver plocka undan lite, köra lite robotdammsugare, torka av lite. Jag ska städa det stora badrummet och sen ska jag bara städa lite lätt på toaletten. Det var inte så länge sedan jag storstädade den, bara några dagar sedan. Och bara fixa ihop lite. Så att här ser lite mer ordentligt ut, för det har blivit jävligt stökigt. Och imorgon så ska mina föräldrar komma hit, så... Ja, det kan ju se lite trevligare ut då. Ganska mysigt ut. Det har hunnit bli jättemörkt. Det tog lite längre tid för mig att städa än vad jag hade tänkt mig. Sebbe har i alla fall kommit hem nu, så vi ska ta och äta middag. Alltså jag känner mig så äcklig nu, för jag har inte duschat innan jag ska till affären. Men jag var tvungen att ta gymmet först för att de stänger tidigt på fredagar. Så jag hade inte hunnit att köra och handla först och sen sticka till gymmet. Så jag får göra så här. Och jag tänker inte duscha innan jag åker och handlar. För då måste jag duscha en gång till när jag kommer hem. För att jag tänker inte gå och lägga mig i sängen med nytvättade lakan när jag har varit ute bland andra människor och tagit på äckliga saker. Alltså jag har verkligen sån här fobi att så här, gå och lägga mig i sängen. Eller egentligen så här, var någonstans i vår lägenhet med så här kläder eller typ min hud som har varit ute bland andra människor. Jag hatar det. Tycker det är så jävla äckligt. Det är inte så farligt. Jag har inte svettat så mycket. Jag svettas faktiskt inte så mycket. Men ändå. Jag tycker ändå det är äckligt. Men alternativ nummer två är äckligare. Så. Men jag ska bara handla lite snabbt. Alltså vi har sådana här lampor som lyser som betyder typ så här: kör absolut inte bilen, stäng av den omedelbart, bla bla bla. Men det är för att när man var på service så stängde de inte av servicelampan. Har hänt innan. Och sen så har vi kört med servicelampan för att verkstaden så kör med den på. För att det är inte verkstad i Helsingborg utan i Trelleborg. Och då händer det här att den lampan lyser. Sen så fick vi att vi kunde fixa det här på ett ställe i Helsingborg.
Och att den andra verkstaden betalade. Men vi har inte kunnat komma i kontakt med verkstaden här i Helsingborg. För varenda gång vi ringer så är det aldrig någon som svarar. Så vi har inte fixat den. Och det har jag snart gått typ en månad. Överblickalen. Men ja. Vi måste försöka nästa vecka och ringa, fortsätta ringa dit och se om vi kan få en tid. För det är också lite den här oron att tänk så är det så att det faktiskt är någonting fel och så kör vi runt med bilen. Men vi är nästan 100% säkra på att det inte är något fel. Men ändå, alltså man vill ju ändå kolla upp det liksom. Och lampan behöver ju bli släckt oavsett. Jag får bara lite så här stress av det. Men nu mot Maxi, handla till ikväll och till imorgon och till nästa vecka. Äntligen hemma igen. Jag är så jävla trött. Ja, klockan är 8:30, klockan är jättemycket. Alltså jag handlar så mycket grejer också. Ångest. Men imorgon när mina föräldrar kom hit så tänkte vi att vi skulle bjuda på så här bao buns med lite fyllning och sånt. Så skulle jag köpa fler barbans. Det fanns inte. Så jag tänkte att vi får bjuda på något lite annat också. Så jag köpte vegetariska vårrullar och dumplings. Ärtor. Chili. Skumtoppar. Majonnäs. Ketchup. Remoulad. Jag var så osäker på om en skulle räcka. Så jag köpte 2 stycken såna här såser. Bröd. Grillad kyckling. Kaviar. Sweet chili sås. Koriander. Gul lök. Gurka. Vitkål. Och så kom jag på nu att det ska inte vara vitkål. Det ska vara spetskål. Fuck. Oh ja. Smakar liknande i alla fall. Rädisor, aromat, kycklingbuljong. Jag skulle köpa daim för att jag ska ha det till kladdkakan som jag ska göra imorgon. Ni måste titta på nästa vlogg för då kommer jag visa hur jag gör den kladdkakan. Och alltså den ser så sjukt god ut. Men det skulle i alla fall vara daim på toppen. Men sen så var det så här 4 för något pris. Så jag köpte en japp och en dubbel nougat också. Vi har lite panerad fisk. Jag plockade lite godis, choklad till kladdkakan, crème fraîche, mjölk. Jag passade på att köpa grädde för att de var billiga dock. Så vi tänkte att jag ska frysa ner en. Jag tänkte in på så här julbaket när jag ska göra en massa kolor och sånt och går det åt mycket grädde. Men jag har typ ingen plats. Där blir det bra. 3 stycken i-kaffe, de hade faktiskt extra pris. 3 för 49, det är ändå ett bra pris. I-kaffet har blivit så mycket dyrare. Och det var faktiskt allt. Nu ska jag hoppa in i duschen och äntligen få duscha och tvätta håret. Jag måste bara visa Siri. Kolla här som hon hänger fram. Siri, chillar du? Hej. Oj. Hejsan. Hej hej. Oj, så söt. Här är mitt godis. Jag har blivit lite besatt av så här chokladbananer. Har aldrig tyckt om det innan, men nu... Nu gör jag det tydligen. Ska tända mitt lilla ljus. Det är inte jättemycket kvar. Alltså de här alltså jag har sagt det innan, men de här tändstickorna var helt värdelösa. De så här slocknar, det... Alltså det har inte varit något fel på de andra förpackningarna för att jag köpte sånt här big pack. Utan det är bara den här förpackningen. Det måste fan vara något fel på den. Mm. Kolla, alltså den slocknar. Testar vi en tredje då. Ska jag snabb innan den hinner. Så. Jag ska bara låta den brinna lite till. Och sen ska jag ta ett nytt ljus sen. Men just det, imorgon. Mina föräldrar kommer hit. Vi ska bjuda dem på middag. Så det blir dumplings. Som jag köpte. Vegetariska vårrullar. Och sen barbans. Och så ska jag göra så här picklad gurka med rädisor. Och kålsallad. Och sen... majonnäs som topping och sriracha. Och så har jag köpt koriander också, men jag tror att jag är den enda som äter det egentligen. Jag är besatt av koriander. Jag vill lägga hela krukan i maten typ.
Men det är nog bara jag som tycker om det, så nog bara jag som kommer att äta av den. Och sen till efterrätt har jag hittat, alltså, världens godaste recept. Eller jag hoppas det är det. Det låter sjukt gott. Kladdkaka med tryffeltäcke, chokladtryffeltäcke och daimbitar ovanpå. Så som jag sa innan, ni måste kolla på nästa vlogg, för då kommer jag visa den hur man gör, och sen så kommer jag även länka receptet som jag alltid brukar göra. Men jag tror att det kommer bli en hit. Jag har äntligen borstat tänderna och ska ta och gå och lägga mig. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg igen. Hejdå!